Den nya lagen om ID-kontroller på bussar, tåg och färjor ska börja tillämpas från och med den 4 januari. Många varnar för att kontrollerna kommer att ställa till med stora problem för resande. Men regeringen menar att de är nödvändiga och att kontrollerna har brett stöd i riksdagen. Jag tycker inte alls om det. Det har ju med vilotid och körtid och allting att göra det här. Det tar ju tid. Allting tar tid. Du såg oss polisen nu i tullen. Har vi full buss här? Hur lång tid tar det att gå igenom den? Nej, det gillar vi inte. Rolf Schmidt kör buss på sträckan Köpenhamn-Malmö och har fått vänja sig vid gränskontrollerna vid Öresundsbron. Men från och med 4 januari kan han bli tvungen att själv utföra ID-kontroller av sina passagerare. Jag har ingen kompetens alls. Jag vet inte ens hur de ser ut. ID-korten eller passen. Det kan vara förfalskade, vad som helst. Så det är inte bra. Lagen om ID-kontroller föreslås börja gälla från den 21 december och kan börja tillämpas strax efter nyår den 4 januari. Tanken är att kontrollerna ska gälla i 6 månader åt gången med 2 veckors karenstid innan regeringen kan fatta nytt beslut. Åtgärderna som regeringen vill få möjlighet att besluta om är krav på identitetskontroller vid transporter med buss, tåg och passagerarfartyg till Sverige. Och för de företag som inte uppfyller kravet om ID-kontroller väntar sanktionsavgifter. Resebolagen kontrollerar ju redan biljetter och då bör man också kunna kontrollera ID-handlingar. ID-kontrollerna kommer att innebära stora påfrestningar för resenärer och arbetspendlare i Öresundsregionen. På Kastrup kommer resenärerna från 4 januari att tvingas kliva av tågen, gå igenom passkontrollen för att sedan ta nästa tåg. Men exakt hur alla kontroller ska utformas, vem som ska utföra dem och hur sanktionerna ska se ut kan regeringskansliet inte svara på. Det här har varit ett svårt beslut att fatta. Vi är väl medvetna om att det här kommer att leda till ökad olägenhet för er. Samtidigt så vill vi förebygga en situation som när det gäller flyktingsituationen som kan komma att bli ännu svårare till våren om vi inte gör någonting. Både Scandlines och Swebus som trafikerar Öresundsregionen ställer sig mycket kritiska till regeringens förslag. Rolf Schmidt tycker inte att ansvaret för ID-kontroller ska ligga hos transportörerna. Det är ju regeringen som har sagt till om det här. Då får ju de fixa det också. Tycker jag. Det är ju inte företagets problem igen. Ulf Kristoffersson, hur ska det här fungera i praktiken? Ja, det är verkligen en berättigad fråga som ingen kan svara på idag. Regeringen lämpar helt enkelt över ansvaret för att sköta allt det här på de bussföretag och tågföretag som håller i trafiken. Men busschaufförer, konduktörer, de har ingen utbildning i hur man ska skilja på falska och äkta ID-handlingar. De är också oroliga för hotfulla situationer. Och det är något som får kritik från flera håll idag. Hur omfattande är kritiken? Den är massiv. Ett 20-tal organisationer, företag, myndigheter han lämnade in synpunkter på det här innan regeringen var färdig med sin proposition. Jag har läst igenom hela bibban och de allra flesta är skoningslösa i sin kritik. Migrationsverket varnar för ökad människosmuggling. Skånetrafiken talar om ökade kostnader på 14 miljoner kronor per månad. SJ varnar för att stora delar av trafiken kanske måste läggas ner. Sveriges bussföretag talar om kraftiga förseningar och höjda biljettpriser. Och ikväll har den danske statsministern Lars Løkke Rasmussen sagt att det här från den svenska regeringen kan hämma utvecklingen i hela Öresundsregionen. Men kommer det bli färre asylsökande med de här utökade ID-kontrollerna? Ja, det borde det bli. Alltså, man vet inte exakt hur många som kommer till Sverige utan att ha några giltiga identitetshandlingar. Men Migrationsverket har uppgett att bara 1 av 10 har riktigt pass när de först ansöker om asyl. Så det ger ju en antydan om att det är väldigt många som kommer till Sverige utan att ha några ID-handlingar och som nu alltså kommer att stoppas. Det tyder på att den här åtgärden kan få rejäl effekt om den nu fungerar i praktiken. Och det är alltså där de stora frågetecknen finns. Den tycks ha fungerat och haft viss effekt i alla fall. Vi ska berätta nu om ett inslag från Revinge
som Therese Cedergren har besökt Revinge, där man kanske inte kommer att fylla tälten. Det här området har 17 stycken boendetält med 12 sängar i varje. Så det finns plats för 204. Sen har vi ett dagtält där vi har köpt in en tv och ska få uppkopplat till internationell media också. Så att de får följa vad som händer. Men när tältläget i Revinge utanför Lund äntligen är klart är det fortfarande ingen som flyttat in. Det är helt enkelt brist på flyktingar. Och det syns även i statistiken, för antalet asylsökande sjunker för varje vecka. Från 5100 till 4300 de senaste 7 dagarna. Och om det tidigare kom 2000 asylsökande på en dag är siffran nu mellan 300 och 600. Vad beror det på, tror du? Jag tror att det är många faktorer. Många olika beslut, så att jag vågar inte spekulera vilket beslut som har varit avgörande. Kan gränskontrollerna ha gett den här effekten? Givetvis en viss del, skulle jag tänka. Och de flyktingar som kommer till Malmö de här dagarna behöver varken bo på gatan eller i tältläger. Det finns platser på asylboenden runt om i landet. Men det finns trots allt de som ändå är skeptiska till situationen. Swedish say come to we, and we come and don't find solution. We don't find place to can sleep or to can work, to can study, to can marry. Just we must wait. Här vid mässhallarna i Malmö har uppemot 1000 asylsökande fått bo i flera dygn på madrasser på golvet i väntan på boende. Men nu är här nästan helt tomt. Och att flyktingströmmen dämpats rejält märks på olika sätt. Bland annat hos Johanneskyrkan i Malmö, som inte haft asylsökande som sovit där på några dagar. Men enligt Migrationsverket är det fortfarande brist på boendeplatser, och det är tänkt att det stora tältlägret här i Revinge, som ska stå klart om 5-6 veckor, kommer att användas trots allt. Vi har ju många evakueringsplatser ute i kommunerna som är tillfälliga. Det kan ju vara ett evakueringsboende i en gympasal, där vi tillfälligt går in och lånar lokaler. Så att vi kommer behöva hitta lösningar även om flyktingströmmen minskar här. Som vi berättade före pausen så minskar antalet asylsökande i Sverige, och även vårt grannland Norge har märkt av en minskning. Myndigheterna har fått en andningspaus, för även där är situationen pressad med rekordmånga asylsökande. In Sweden I don't know, but I have a boyfriend there, but I just prefer here. Why? Because it's the best, I think. Yeah. Hon valde att fly till Norge, och efter 5 månader på ett boende i Hemsedal är 19-åriga Ruby Al-Sawaf nu tillbaka i kön av asylsökande. Detta för att lotsa resten av sin familj som just anlänt från Syrien genom en ny stor mottagningsanläggning i Östfold. Den fick norska myndigheter bygga på rekordtid och öppna i oktober, när trycket på den gamla i Oslo blev för hårt. Det vi har gjort är att vi har samkört flera funktioner. Vi har politiets registrering. Vi har utdelning av basic artiklar som klär och sängetöjspacker. Och så har vi en hälsotjänste. I tillägg så distribuerar vi då och sänder folk vidare efter registreringen hos politiet till akutinkvarteringar i hela Norge. Men trots att 250 personer jobbar skift dygnet runt tar det tid mellan de olika stationerna. Och på slutstoppet, ett inomhustältläger med 1000 sängplatser, har vissa fått trängas över en vecka i väntan på ett boende. Ja, det är ett stort press på norska myndigheter. Vi har varit vant till att ta emot 10 000 i året. Vi har ett system som fungerar bra på 10 000 i året, och nu får vi 3 gånger så många. Ja, Norge, som brukar rankas högt bland rika länder och som länge fört en relativt restriktiv invandringspolitik, kommer i år att tredubbla antalet asylsökande, över 30 000. Och regeringen har fått norpa både oljepengar och bistånd. Första halvan av november slogs nya rekord med 2 500 asylsökande i veckan. Men efter att Sverige skärpt sin gränskontroll och Norge följt efter har trycket minskat. I söndags förlängdes beslutet om gränskontroll ytterligare 20 dagar, och på mottagningen välkomnar polischefen en andningspaus. Ja, vi har mycket arbete att ta igen här, så du kan se folk av våra som jobbar här nu, de har stått på hardt de sista 2-3 månaderna, det har de gjort. Bilden i Sverige är ju annars att Norge tar emot alldeles för få flyktingar jämfört med oss.
Ja, jag ser att vi får absolut mindre här än i Sverige, så, men själv med de talar vi får här så är det rimligt hektiska dagar för norska myndigheter. Det är ett före detta köpcentrum här i Rådin till E6an som man gjort om till en jättestor flyktingmottagning. Här finns nu 950 personer som alla hoppas få stanna i Norge. Yeah, of course. We have to stay together. I just hope they be with me all the time. That's all I hope. Because you cannot love anyone like your family. Yeah.